Säger någonting alla. Titta på dina skyltar. Hur många är 60? Just det här. Nummer 60. Där. Ja, du vet, vi kan inte ha dig med. Den där skylten är alldeles för dålig. Ja, det är så. Det är så. Den där sitter inte fast än. Det är den sämsta skylten av alla. Vilken otur. Jag kan inte vara med. Men, titta på en ny 60. Varsågod. Och i och med att den här är lite silvertajlad runt så blir det dagens superdomare. Och det innebär att det blir jättemajt. Då gäller din röst. Så nu är det...